som runor. Inga alls. Ja, som runor får jag finnas. De boostar mig med självförtroende. Jag suger. Jag har ingen aning om... Okej, det där är den. Okej. Okay. Jag har ingen aning om det där är. Vad fan är det här? Du kommer inte... Jag träffar, det är bäst. Åh nej, jag förlorar. Ja, då ger vi upp. Ja, lämna bara. Ah, come on. What the fuck, man? Get back here, get back here, get back. Men du är ju här. Jag kommer dö. Jag kommer dö, menar. Jag kommer inte dö. Snygg flash för en fag. Spindel, gör något då! Min spindel suger. Ja, om det är en spindel. Om det nu är ditt riktiga namn. Det är nog inte ansikten här. Jag tror det är ansikten han är Carl. Ja, då, men vad fan, han säger Rolf till mig. Ja, men Rolf är en hemlig superagent. En hemlig superagent. Nej, han är en ohemlig superagent. Public superagent. Yeah. Min namn är Rolf. Rolf Berglund. Du är där inte mig. Nej, men vad fan, jävla Void Crab, eller vad fan, jag slutar gå ifrån fighten. You have Void Crabs. What the fuck's that? It's when you have sex with Charlie Sheen. You get Void Crabs. Jag har bara haft det 5 gånger. Alltså 6 med shots. Vänta, va? Han skulle räkna med Charlie Sheen eller Crabs. Jag har ingen aning om min ulti gör anfall. Men... Vänta, va? Så hände! Ja, jag har bröt i ulti. Men... Men vad hände? Jag gjorde en kul spel och gjorde ulti när du blev puttad eller någonting. Vad i helvete? Du! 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 Fitta! Kan man hitta? Mat. Va? Jaha! Jaså? Självklart, hur kunde jag tänka på det? Varför skulle du? Du är för dum. Det är lugnt, jag hoppar för er. Fan, jag trodde mina minions tänkte. Det gick inte så bra. Men... Det är väldigt bra, din jävel. Minions? Han har spannat minions. Minions? Minions, you guys suck. Know that? Minions? Minions? Hey guys! Minions! Fuck you guys! Åh, oh, jävlar! Blitzcrank! I would watch that! Nej, Blitzcrank! Blitzcrank! Fuck! Blitzfuck! Blitzcrank, suck! Blitzfuck, den nya superhero. Beep boop. Okay, the beep boop. Second bait the boop. Ah, yeah, beep boop. Dö! Eller överlev! Ska du skola? Ah, jag låter det gå. Eller... LOL. Fuck, fuck! Ghost, Mega, Blitzcrank, suck attack! Thank you, Spider! Ja, nu kommer mannen sitt. Fitta. Jag har tagit din spindel! Här ser vi ju till den. Nej, David. Stig, David. Fuck you, David. Jag hatar dig, David. David,
Nej! Jag sa nej! Jag flyger! Du var cool när jag var sick. Du! Bim bum bum bim bum bum fuck. Jag kollar på kört liten varelse. Skål på Ralf! Skål... Oj. Det är superläggen! Han förvandlades till Teenage Mutant Super Nerf! Du missar! Fishing! Yeah, det är mig inte! Det där var promo. Ja. Det funkar. Får skicka blubb blubb så funkar det. Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Don't put. Yeah. Whatever you do. Fuck. Worth it. Get back here, get back here. Jag träffade dig! You don't say! Fan! Du gör mig inte! Slav. Det här är awkward. Jag tänkte bara dra nu, jag orkar inte mer det här. Jag hade så mycket press. B-man, I mean Blitzwing. Fuck you, man. I hate you, but I'll kill you too. Wait, what? In my button. Yes, you ignited me because I am fucking your family. No, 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 my, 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 my. Klippte det precis på det. Bop, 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 bang, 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 bang. Nej. Seriöst. Where you go? Where you? Oh fuck. Du fick två. Jag sköt seriöst min kul på andra Rolf. Rolf agent nummer två. Okej, jag tror att it's my life. It's now or never. Om 10 sekunder kommer fuck, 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 dra, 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 dra tillbaks och döda. Jag har ultimate damage. Jag dog. Jag dog. It's my life. Men. Men. Men, vad fan? Du skojar väl. Minion som du förstört är att du hatar dig för alltid. Jag kommer inte missa. Jag ska göra för min familj. Okej! Gå tillbaka hit! Fitta! Min familj suger! Yeah, well played, report Rolf. Report Rolf för OP player. Blitzcrank!